Nytt år, det är 2024, så jag tänkte dela med mig av fem saker som jag anser kan vara värt att tänka på. Lite kort take om varje då, så jag har helt enkelt fem punkter som jag anser kan hjälpa dig att kunna komma på traven och börja röra dig mot ditt mål då helt enkelt. Så den första punkten är att du sätter upp ett tydligt mål. Vad vill jag få ut av det hela? Vad är en goal för det här året? Och hur vill jag kunna börja mitt nästa år? Vad hade jag önskat att jag skulle börja detta året med? Det är det du vill tänka liksom. Som ett exempel. Och sen just delmål som gör att det blir väldigt rimligt. Till sommar ska jag vara där. Om en månad ska jag vara där. Och mål som är så pass utmanande i kombination med relativt enkla. Alltså så att de går att göra. Och att delmål 1 är lite lättare än delmål 2 och så vidare. Så att du kontinuerligt steppar upp och höjer ribban hela tiden liksom. Och till slut kommer du till där slutmålet är då. Sen om du lyckas med det tidigare så är det bara en bonus. Det betyder inte att du ska chilla i resten av året. Och nu menar jag inte det att det är som en tävling någonting. Men det är mer så här, om man verkligen, verkligen vill uppnå just någonting. Så är det väl det jag tänker då, att man har en tydlig målsättning. Man ska även skapa sig då en vardag i detta för att just kunna enklare hantera detta. Det kan vara att ha personer runt omkring sig som gör att man kommer in på de här vanorna som man inte vill vara i. Men som gör att man får kämpa för att slippa ur dem. Det kan vara att kan vara precis vad som helst. Att nu ska jag inte göra det superkrångligt här, men man skapar sin vardag, man har med sig mat så att man inte köper annan mat än man tänkt äta, bara som ett exempel. Man har som en rutin, eller man börjar skapa en rutin att jag ska göra de här grejerna vid de här tidpunkterna, jag ska gå upp vid den här tiden, jag ska gå lägga mig den här tiden, jag ska sova de här mängden timmar och allt sånt där liksom. Jag ska, så man basically har en liksom struktur på sin vardag helt enkelt, som gör att varje dag blir väldigt enkelt att följa. Och även då att man planerar då. Så basically planering och struktur, det är helt enkelt att skapa sig den vardagen som du vill vara i för att just kunna uppnå detta. Och sen så bygger man även upp liksom en viss disciplin kring det hela som gör att man kan säga ifrån saker som gör att man hamnar utanför den strukturen. Och man blir lite mer duktig också på att kunna hantera när det inte går som man har tänkt liksom. Men att man ändå jobbar mot målet. Nästa mål är att man börjar lära sig väldigt mycket om just varför ska jag göra det här? Varför ska jag äta den här tidpunkten? Varför äter jag det nu och inte sen? Varför ska jag dricka vatten exempelvis och inte bara dricka 2 liter? Varför ska jag dricka 3 liter? Varför ska jag inte dricka 3 liter när jag kan dricka 4 liter? Och alltså du har liksom, varför gör jag vad jag gör? Alltså det är inte bara att du gör saker för görandets skull, utan du förstår innebörden av att göra det. Vilket gör att det blir så mycket enklare och se liksom djupet i det hela. Det vill säga utbilda sig själv. Varför gör jag de här rörelserna i gymmet? Varför tränar jag så här länge? Varför gör jag bara så här många övningar? Varför kör jag inte mer? Varför kör jag inte mindre? Ni fattar liksom. Så det blir väldigt tydligt. Är det väldigt lätt att förstå vardagen? Varför man gör alla saker? Varför man tar de beslut man tar? Då blir det väldigt mycket enklare också att gå och jobba framåt. Och ja, det är i alla fall också någonting jag har märkt. Så exempelvis i början gjorde jag bara saker för görandets skull och tyckte det var nice, men så fort jag förstod varför så blev det lite mer wow, och då finns det ännu mer, ser man då. Sömnen, superviktigt, hålla en viss mängd sömn varje natt. Det är väl egentligen A och O till att just kunna orka med vardagen. Har du inte sovit bra kommer du inte orka hålla din vardagsstruktur. Du kommer inte orka planera för veckan, för du vill helst spara tiden med, vi säger, meal prepping eller laga mat och tänker att det gör jag imorgon. Du blir mer lat, du tar lite mindre bra beslut för just uppnå detta målet. Så sömnen, och det är egentligen också såklart hälsa i sig liksom. Att kunna ha en bra sömnrutin är väl egentligen det som är det viktiga där. Väldigt, väldigt vanligt att man underskattar det och tänker men jag sitter uppe en timme till och sen går upp en timme tidigare. Och så försvinner 2 timmar och så blir natten inte bra. Och den sista, och det här är en av de viktigaste skulle jag säga till allting, som jag skulle säga är boven till varför allt går åt helvete. Det är att hantera stress. Och stress kommer finnas i det här samhället. Vare sig man vill eller inte, det kommer finnas mycket av det. Och det kommer finnas de som kan hantera mycket och vice versa. Därför är det inte just bara att bli av med stress, utan hantera stress. Och försöka minska ner den.
Bli duktig på att när du väl borde vara stressad så känner du dig lugn. Och ja, därför kan jag någonstans tycka att i samma kombination med att man blir stressad måste man fråga sig själv varför blir jag stressad med det här. Och sen inte bara börja chilla för chillens skull utan liksom mer förstå hur förebygga den här stressen som uppkommer. Vi säger till exempelvis, jag blir alltid stressad för att bussarna går helt åt helvete hela tiden liksom. Antingen tar man tidigare buss, man cyklar, man hittar andra lösningar. Ja, lösningskoordinerad eller vad man kallar det. Orienterad menar jag. Och helt enkelt försöker, om vi säger att man har 5 saker i vardagen som skapar stress. Försöker skicka bort dem en efter en. Till slut då när man har väl lyckats med de här grejerna. Det kommer ju inte ta bara en vecka eller en månad kanske. Utan till slut har du liksom lyckats med första målet. Du kanske har börjat få ner lite stress. Din sömnrutin har blivit bättre. Vardagen ser mycket bättre ut än vad det var innan. Och det är det som är progression. Detta i kombination med att man lyckas med de här delmålen ett efter ett. Och till slut då blir man den här personen man vill vara ett steg närmare för varje dag som går. Och det är väl egentligen det jag skulle säga. Jag vet inte om det här var givande, men jag tänker att vissa saker kan vara värt att liksom få höra en gång till ibland också. Så det är väl i alla fall 5 saker då. Så kortfattat, sätt upp ett tydligt mål med delmål för att kunna ta sig till detta målet. Ha en struktur i din vardag och verkligen en tydlig planering. Vart ska vi och hur ska vardagen se ut för att jag ska åka med den? Och i detta fall också i kombination med att liksom lära dig, utbilda dig och förstå varför du gör som du gör i vardagen. Och varför ditt mål är viktigt och hur du når det på ett enkelt sätt. Men ändå effektivt och utmanande i samma sak om det makes sense. Och sen att man förstår vikten av sömnen. För sömnen är basically kärna till allt. Den ska bara finnas där. Det är supersimpelt. Och sen likadant stressen. Den ska också vara så minimal som möjligt. Den kommer alltid finnas. Men kan vi få den så lite som möjligt så kommer vi att må bättre. Det kan jag lova. Och ja, då kommer alla andra punkter också bli mycket enklare. Så tack för att ni lyssnat. Har ni sett hela vägen hit, supertack. Och har ni mer förslag på vad jag ska i framtida videos eller prata om, så skriv det i kommentarsfältet. Så säger vi så, like and subscribe.